Have you ever thought of it? What would I think to say that, you know? Nu får alla försvinna från mig, okej? Är ni nya här eller? Jag har inte sett er innan. Ska ni vara med och spela eller? Fattar ni? Ingen känner er någon som killar! Du ska låta mig och Bella och Momo vara med. Fattar du? Vad är det som är så bra med Tony?